Top of the league, top of the league. Vi ska viljor, top of the league. Ni ser det. Säsong, andra säsongen i division 1. Och vi dansar fram, vi har redan spelat 7 matcher. Ingen plus än så länge, 10 plus i målskillnad, 19 inspelade poäng. Och vad har vi gjort för värvningar? Vi har gjort många. Så jag kommer inte gå in exakt på alla, utan jag kommer gå igenom startelvan och lite gå igenom vilka spelare som är nya. Och den som jag gillar att vi har i truppen och laget, jag gillar alla vi har tagit in, men Mustafa Benchi som kom från Kalmar FFs ungdomsakademi, har väl inte riktigt hittat fötterna i någon division än. Har varit uppe i Superettan, hoppade ner i division 1 tillsammans med Karlstad, lämnar dem och kom till oss och har just nu 7,09 i betyg, ett mål, en assist. Och är fortfarande ganska ung, 24 år, och kan spela som en skugganfallare. Näsmark har fått lite mindre speltid. Och på högerkanten så är det Aron Sandén som har gjort det otroligt bra i början av den här säsongen. Ett mål, 6 assist på bara 7 matcher, 7,91 i betyg. Så har han gjort sin absolut starkaste säsongstart i karriären hittills. Och vi är jäkligt glada på att ha Aron Sandén här på högerkanten efter att Noel Vågberg skadade sig, långtidsskadade sig. Han börjar väl närma sig någon sorts återkomst, 2 till 5 veckor tills han är fullt tillbaka i träning. Så att det har varit en lång återhämtning, men jag är väldigt glad att vi har Sandén. Och den andra spelaren som jag har tagit in är Bernhards som Noah som kom in som en innermittfältare som har bra psykiska och fysiska egenskaper och kan även markera och tackla. Så han ska bara vara en bollvinnare på mitten. Han har bra arbetskapacitet, aggressivitet, koncentration, lagarbete och så vidare. Bra uthållighet, han håller hela matchen och han har varit, som man kan tänka sig, en sån spelare. Betyget sticker inte ut, men han gör jobbet. Och sen har jag satsat stenhårt på att få in försvarare och vi har tagit in spanjoren Kalle Björklund. Har kommit in och vårt försvar har inte varit så bra. Men han kommer från Torre Levante ungdomsakademi, har varit lite i Hammarby, faktiskt spelat 14 matcher 2020. Det missade jag helt och hållet att Kalle Björklund spelade i Allsvenskan. Så många matcher, kanske var många inhopp. Men ändå, Kalle Björklund kommer in här och är vår absolut bästa mittback enligt mig. Men vi har suttit, det går så dåligt vår träning, jag vet inte vad jag gör fel. Men träningen går katastrofalt. Men vi har tagit in Oskar Möller. Han har inte riktigt fått starta än, han har varit lite skadad. Men det är min tänkta mittbackskollega till Björklund. Sen har vi tagit in Ruben Dahl som har varit riktigt fin. Ett mål, 2 assist, 7,26 i betyg. En offensivt sprudlande vänsterback som släpptes av BK Häcken. Och vi plockar upp honom på en free transfer och jag är väldigt tacksam över att vi hittade honom. Vi har lite andra spelare också. Vi har Oliver Reutersvärd Kolin som både kan spela mittback och vänsterback. Det är han som har spelat mest mittback under starten av säsongen. Sen har vi tagit in Joel Hjalmar som en spelare som kan spela basically överallt. Han är bara 20 år, kommer in på ett ganska billigt kontrakt. Har väl spelat 7 matcher för de flesta, alla inhopp, 6,6 i betyg, inte gjort jättemycket väsen av sig. Släpptes av BK Häcken han också. Men det är bra att ha lite. Vi har även tagit in Bojan Petric på en permanent övergång. Hur bra han är, det låter jag vara osagt. Det är ett amatörkontrakt vi betalar om bara när han spelar fotboll. Så att det känns väldigt riskfritt. Vi har även några spelare i vår ungdomsakademi nu som vi har tagit in. Theo Eliasson, 21 år, i U19-laget. Skulle kunna bli någonting, kanske inte kommer bli någonting, men det är också lika där. En ganska riskfri värvning. Och Ludvig Richter är nog han som är närmast att komma in i A-laget, kanske på en offensiv ytterbacksposition. Har lite bra stats. Har ett otroligt Stockholms efternamn, Richter. Det låter som att han ska vara på Södermalm eller Östermalm. Östermalm är väl, Södermalm är lite mer hippt. Hans favoritklubb är Real Madrid och han kommer från Huddinge. Så att Ludvig Richter är en av spelarna som också har kommit in. Men det ser väldigt, väldigt bra ut. Vi kommer fortsätta några matcher. Men ni kan ju se här, vi startade säsongen med 6 på vinst mot Karlslund. Och sen gick vi obesegrade i alla resterande matcher med enbart ett oavgjort mot Stocksund. Där det var en jättejämn match helt enkelt. Vi tog ledning med 2-0.
Så det var ju väldigt tråkigt att släppa in de två målen. Men oavsett så var det en jämn match och jag kan inte vara allt för besviken. Vi var ganska trötta i denna matchen efter att vi spelade mot Skellefteå 3 dagar innan i en match där vi dominerade totalt. Och på tal om spelare som har imponerat så måste jag ändå lyfta upp Leo Jonsson som förra säsongen, 15 mål på 30 matcher, började göra mål i slutet av säsongen. Lyfte sig verkligen och har ju börjat den här säsongen helt, helt fantastiskt. 9 mål på 7 matcher, 2 assist, 7,63 betyg. Gör honom till en av de absolut bästa spelarna i hela ligan. Och jag är så glad för honom. Men det ser bra ut. Vi toppar ligan. IK Sleipner ligger på en tredje plats. Utmanar oss lite kanske under säsongen. Karlstad, som vi har plockat en spelare ifrån som jag inte kommer på vem det var nu. Men jag kommer spela lite off-cam till och sen kommer vi tillbaka och så kanske vi spelar mot Karlstad om ett par matcher och kör den en live-com. Ja, det här är ju faktiskt jäkligt fint. Mot FC Stockholm så kommer Vågberg in efter 16 månader skadad. Och i 70:e minuten så sätter han ledningsmålet och troligtvis vinstmålet. Ja, det är rysning över hela kroppen. Det är nej, ta inte bort det här från honom. Ta inte bort det här från fina Vågberg. Han måste ju vara överlycklig om det här håller sig. Ja, vi kan väl se klart matchen tillsammans här. Bara för det ska jag väl släppa in FC Stockholm som inte haft någonting i matchen. Bara för att vi har tagit ledningen. Ruben Dahl då, som har varit bäst i matchen än så länge. Ett inlägg som rensas bort. Men vi får tillbaka den. Fint. Hjalmar. Näsmark. Sandén i ribban. Oh. Vågberg. Vågberg. Kom igen. Håll bara det här. Jag kan säga att det har varit ett ras de senaste 5 matcherna. Ett ras. Jag snackar ingen vinst på 5. Detta laget alltså. Hjalmar då, skjut över. Jag tycker inte det var en nyckelhöjdpunkt. Om jag ska vara helt ärlig. Nej, inte så här i 89:e. Åh herregud, det är så nära. Det är så otroligt tråkigt nära. Här har de en hörna till. Stig Dahl. Kan vi nå den? Den går i ribban. Kan vi snälla hålla det? Okej, mot seriens sämsta lag vinner vi med 1-0. Men det bästa, Vågberg i första matchen tillbaka. Gör han det. Helt otroligt. Applåder till Vågberg. Vi har en match nu mot då Karlstad. Välkommen till Karlstad. Jag vet inte vad det är, så säger man inte. Men det är en otroligt viktig match. De ligger på första platsen och vi ligger på andra platsen. Om ni undrar hur det har gått i ligan, om jag inte har revisat det, så har det gått lite knackigt alltså. Riktigt, riktigt knackigt. Och det var ju vinst mot FC Stockholm där Vågberg kom in efter 14 månader skadad. Och nu har vi helt plötsligt en borta match mot Karlstad. Så det kommer bli så tufft det bara kan bli. Jag hoppas att vi ska kunna steppa upp och stå för en bra insats helt enkelt. Men vi får se. Nu har IK Sleipner också gått upp på en första plats. Vi ligger på en tredje plats, vilket tyvärr inte är så bra som jag hoppades på. Jag hoppades verkligen att vi skulle vara bättre den här säsongen. Vi började ju så jäkligt starkt och sen har det gått ganska rejält utför. Här har vi eventuellt ett läge. Skilumo! Åh, det är så nära att han gör ett riktigt fint mål. Vi måste, alltså ja, jag vet inte. En säsong till i den här divisionen vet jag inte om jag orkar med. Jag vill upp i Superettan. Men då måste vi vinna sådana här matcher. Och det är så viktigt. Jag tittar på Wrexham-dokumentären och då pratar de också hur viktigt det är att vinna över sina liksom topprivaler om man ska komma etta. För förlorar vi de här, de kommer vinna alla andra mot motståndare som är sämre. Och kan inte vi göra jobbet, ja då... Då blir vi kvar i den här divisionen en säsong till. Okej, här kommer Ruben Dahl. Bernhardt, kom igen, första målet för friska viljor. Från en spelare som tyvärr inte har varit så bra som jag kanske hoppades på. Han har varit direkt svag. Men här gör han det riktigt bra. Ruben Dahl hittar Bernhardt som bara gör en liten skottfint. Kan vi bara snacka om. Helt otroligt.
Alltså den skottfinten får deras försvarare att springa typ 15 meter fel. Kolla här! Kolla här! Skog! Skog! Han försöker blocka det! Alltså han springer typ 5 meter förbi. En av de sexigaste skottfinterna jag har sett på Football Manager. Men det är skönt att komma in till halvtid med ett oavgjort i alla fall. För att vi har inte varit sämre än dem. Absolut inte. Och nu ska Karlstad få smaka på att, hoppas jag. Och nu känns det som att det är Karlstad som ska göra det här målet. Men Skillermo är bra där. Oj, kom igen, kom igen. Men vi kan inte bara slå iväg den sådär. Vi kan inte bara slå iväg den. Forsberg, Azuma, Sindrik, Engelbrektsson. Och vi vinklar också. Kom igen, kontringen nu, kontringen nu. Alexandersson, Jonsson, Leo Jonsson, ut till Skillermo. Skillermo med lakat i spindeln. Vik in, skjuter! Och han såg tidningen. Han såg Örnsköldsviks tidnings framsida. Hur han bara dribblar sig förbi, klippa upp den. Nu blev det inte så. Nu blev det absolut inte så. Men jag kommer sätta in Deprem på topp. Och sen tar vi ut, vi tar ut Skillermo och sätter in Vågberg. Som har gjort det så jättebra förra gången han kom in. Adam Näsmark får komma in som skugganfallare. Och sen åker vi, sen åker vi. Kom igen nu boys, kom igen. Sista halvtimmen nu. Och Karlsson har en hörna, vi nickar bort den. Jag gillar inte sånt här. Åh, det är så nära Travalli gör. Jag tror inte den här matchen. Och här kommer insparken. Och det är ett bra försök ändå. Kom igen, Deprem, Rubendahl. Det är en kvart kvar av ordinarie. Vågberg som har kommit tillbaka från skadan på ett riktigt bra sätt. Alexandersson, Bernhards. Och det är Vågberg ut på kanten. Hitta in till Alexandersson. Och det är Adam Näsmark som inte har fått spela så mycket den här säsongen. Men han kommer in. Han gör sitt första mål för säsongen. Lätt, lätt. Kom igen. Det är precis vad vi vill se. Vågberg igen. Delaktig. Alexandersson. Och sen har vi två spelare på deras två försvarare. Och vi lyckas komma först på den bollen. Snälla, det hade varit så gigantiskt att vinna detta. Och nu går vi upp om första plats. Dock har IK släppt en match mindre spelad. Men det är dramatik när vi äntligen tar ledningen i den här matchen. Och det är ett läge till 86 minuten. Näsmark, det här ser ut att komma till oss. Vågberg, Bernhards. Straff tycker jag. Inte för jag vet varför det skulle... Nej, Satokangas till Travalli. Travalli kommer ni på vänsterkanten och han viker in. Och finns tillbaka den. Nej. Haris Avdio gör mål i 87 minuten. Jag trodde att det var vi som hade ett läge. Istället kontra dem innan och sätter en kvittering. Det är en match som liknar saknar motstycke, säger man så. Vågberg kom ut på kanten. Kom igen. Gör något magiskt. Alexandersson, kan vi ta ledningen igen? Deprem skjuter utanför. Vi har ett mål till i oss. Vi har ett mål till i oss. Men ja, klockan tickar uppåt nu. Klockan tickar uppåt. 95 minuten. 2-2. Jag kan inte vara för besviken. Jag tycker vi gör ett bra insats. Jag tog bort dribbla mindre och då skapade vi faktiskt mer, tycker jag. Så det kommer vara en tajt avslutning på den här säsongen alltså. Att vi inte vinner den här matchen. Jag vet inte hur många matcher jag har sett nu. Där vi liksom, jag har 2,18 i XG, de har 0,58 och ändå blir det 1-1. Jag kan inte förstå det. Emil Skillermo är tvungen att komma in och rädda ett oavgjort. När ni ser statsen framför er, alltså jag har 3 klara målchanser och vi sätter bara en. Jag vet inte vad vi ska göra riktigt. Det är fortfarande jämnt för att alla de andra tappar också poäng. Sleip, nu fick stryk mot Sollentuna. Och Karlstad spelade bara oavgjort mot Hammarbys talangförening. Så att det lever fortfarande. Vi har halva säsongen kvar. Vi har vunnit över Umeå FC Akademi, vilket är kanon. Men det kommer vara allting för detta avsnittet. Och vi kommer komma tillbaka och avsluta säsongen nästa gång. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Vi möter Djurgården i Svenska Cupen andra omgången. Känns inte rättvist. Men ja, vi gör väl det bästa vi kan. Hoppas vi kan chocka dem på något sätt. Men det är sent framför mig. Men hoppas ni är jättenöjda med avsnittet och det jag gör. Så får jag tacka för mig och prenumerera. Har du sett så här långt och du är inte prenumererad, så bara, ja men gör det. Prenumerera på kanalen, subscribe. Och så får du ha det så jättefint. Så syns vi alldeles snart. Det lovar jag.